Okej, Magnus Henell heter jag. Jag är CFO och ansvarig för framställningen av våra produkter och leverans av dem till kunder. Jag vikarierar idag för Filip. Jag har varit i bolaget i ett antal år, men jag har haft förmånen att slippa stå och prata, så att det var ett tag sedan. Så jag ska se om jag kan hålla tiden. Det är mest det jag är orolig för. Filip brukar vara jätteduktig på att hålla tiden. Men fantastiskt roligt att se lite människor. Det är inte ofta man har gjort live den senaste tiden. Så att han valde en väldigt dålig dag att inte kunna vara med. Jag ska prata lite om iTech. iTech är ju en avknoppning från Göteborgs universitet en gång i tiden. Runt millennieskiftet grundades bolaget efter ett forskningsprojekt där man skulle forska fram en ny, mindre skadlig substans för att hålla våra båtar rena, framförallt i västkusten. Men det slutar ju med att vi håller skroven på shipping globalt rena istället. Så att det är ett biotechbolag och som sådan så sitter vi idag i AstraZenecas lokaler i Mölndal. Kopplingen är ju att medetomidin, som är vår substans som man kommer att prata lite mer om senare, är ju det är en medicin som används som sövningsmedel för både hundar och katter och även människor idag. Så att vi jobbar på en global marknad. Vi har produkter ute. Det finns globala färgtillverkare som har produkter. Vi har en godkänd substans, kommer tillbaka till regulatoriska senare också. Det är bevisat väldigt effektivt. Vi har över 500 fartyg där ute som seglar globalt, som visar på väldigt fina resultat med våra substanser. Så vad är det vi gör egentligen? För det första, så det problemet vi motverkar, det är ju det ni ser längst upp där uppe. Det är alltså havstulpanpåväxt. Och havstulpanpåväxt vet alla som har en liten båt att det kan vara jobbigt. Det kan gå väldigt långsamt i slutet på säsongen om man inte har rätt färg. Men för fartyg så innebär det en väldigt hög bränslekostnad. Det kommer vi också tillbaka till senare. Och hur motverkar vi det här? Ja, vi har då forskat fram den här substansen medetomidin, som vi kallar Selektope och har skyddat varumärket på. Som egentligen kortfattat är en substans som när den finns på ett skrov eller en båt, ser till att havstulpanen inte kan sätta sig ner. Den funkar som, ja, om du vänder en magnet mot varandra. De stöts ifrån. Det här gör vi genom att trigga oktopaminreceptorn hos havstulpanen. Det låter ju väldigt tekniskt och sånt, men det är ett väldigt specifikt medel, vilket gör att du kan ha väldigt låga koncentrationer. Vi har alltså ett par gram Selektope i varje liter färg. Jämför man det med koppar, som är den nästan allenarådande konkurrenten och komplementet, så använder man 600-700 gram för varje liter färg. Så det blir oerhört mycket mindre substans. Testad och godkänd säger vi att den är. Tittar man på den bilden längre ner där, så ser man ett testfartyg som har legat i Tokyo Bay. Målat med Selektope baserad färg här på den här delen. Och det är ju tur det, att det inte var den här delen som vi hade målat. Men där man ser att det är fantastiska resultat. Om jag inte minns helt fel så har det legat i 18 månader i Tokyo Bay, som är en extremt jobbig ställe att ligga. Vi har knappt någon havstulpan på den delen som vi målar med vår färg. Jag pratar om att vi satt i AstraZenecas hubb. Vi är inte många människor i bolaget. Vi är 11 personer idag. Vi är utspridda dessutom. Vi sitter i Göteborg, vi sitter i Karlskoga, vi sitter i Spanien och vi sitter i Tyskland. Men vi kan vara väldigt få, för att vår affärsmodell tillåter oss egentligen att vara väldigt skalbara. Vi behöver inte dra på oss massa fasta kostnader. Vi har outsourcat all produktion. Vi har två underleverantörer i Indien som är, ja, vad kan man säga, väldigt högklassiga medicinunderleverantörer till den globala läkemedelsindustrin. Tittar man då, det här är faktiskt en bild från våra produktionsfaciliteter i Visakhapatnam, ligger här borta, ungefär östkusten av Indien. Där är den utrustningen som vi tillverkar våra substanser, den är likvärdig egentligen med
cancermedicinframställning. Och då förstår ni att det är ganska hög klass på den utrustning som vi kör med. Vi levererar. Vi har godkända tillstånd i alla de grönmarkerade länderna där. De enda länderna som kräver tillstånd, det är de röd, utöver de som redan har tillstånd, det är de rödmarkerade, alltså framförallt USA och Australien och Nya Zeeland. Vi håller på och jobbar med att få godkänd substansen i USA. Australien och Nya Zeeland återstår att se. Vi kommer att gå in där, men det handlar också om ett business case. Men i USA jobbar vi tillsammans med en partner som heter Petit Marine Paints, där vi tillsammans tar både kostnad och arbetet med att få den här substansen och färgen godkänd för fritidsbåtsmarknaden i USA. Då kan man ju fråga sig varför egentligen blir det ett så stort problem med havstulpan, eller varför tycker vi att det blir så stort problem? Och det är egentligen bara att titta på de här grafen till vänster blir det för er. Den visar, och det här är forskning som har tagit fram, att vilken påverkan har påväxt på ett fartyg som kör framåt i havet. Och tittar man på den nedre vänstra delen så är det lite påväxt, lite mjuk påväxt. Och på den högra stapeln där så är det om man har väldigt mycket havstulpanpåväxt. Och då ser ni att man kan komma upp till upp mot 80-90% ökad bränsleförbrukning på ett skepp. Och jämför man det då med att ta en av de större fartygen, en VLCC som är ett väldigt stort fartyg, så förbrukar de alltså upp mot 100 ton olja om dagen när de är ute och kör. Då kan man ju snabbt räkna ut att om man lägger på 80 ton olja varje dag så blir det ganska mycket pengar, för de kostar ungefär $400 tonnet. Så ett lite mindre fartyg som den här MR-tanken har vi bevisat tillsammans med partners att de sparar ungefär $200,000 per år på att applicera en färg som är baserad på våran produkt jämfört med andra. Och egentligen så kan man bara multiplicera det med antalet gånger som de har i högre bränsleförbrukning än de andra fartygen. Nu säger jag inte att alla har 80% mer bränsleförbrukning, men någonstans här mellan 10-20-30% ökad bränsleförbrukning är normalt för ett fartyg under en femårsperiod. Vilket innebär att det finns väldigt stora pengar för redare och fraktare att spara pengar helt enkelt. Men det är ju inte enda drivkraften till att faktiskt implementera det här. Nu har man ju också infört initiativ från den globala redare- eller shippingindustri, IMO, International Maritime Organization, där man har satt krav egentligen på industrin att fram till 2050 så ska vi halvera koldioxidutsläppen. Fram till 2030 så ska man ha 40% bättre effektivitet på fartyg. Och hur ska man kunna följa upp det här? Då har man tagit fram två stycken index. Dels ett index som heter EEDXI som handlar om hur man designar fartyg. Hur effektiv fartyget borde vara. Det vill säga vilken framdrift har man, vilka bränslen använder man, vilken form på skrovet har man. Men det viktigaste för våran del är egentligen det här Carbon Intensity Indicator som är CII. Och det är det vi ser på den här stora grafen. Det är hur man, det är en matris för vilka olika kategorier man hamnar i. Men då mäter man alltså hur väl driftar man fartyget. Så 2023 så kommer alla certifieras enligt det här. Och då är det så att man kan hamna i fem olika kategorier. Allt från A upp till E. De två kategorierna längst upp i den här, de är inte bra att ligga i. Det är D och E. Där får man inte ligga. Ligger man där mer än 2 år så måste man implementera en plan för att se till att få ner förbrukning eller få fartyget effektivt. Och hur man mäter effektiviteten är egentligen att man tittar på okay, hur mycket koldioxidutsläpp har du på varje kilo eller ton av gods som du kan frakta. Så det är en verklig bedömning av hur effektivt vi ser till att våra varor kommer över världen. Och det här kommer driva marknaden. För det kommer tvinga marknaden till att ta kortsiktiga, lågt hängande frukter. Se till att skrovet rent är en kortsiktig, lång, liksom högeffektiv
frukt. Det kommer att driva nya bränslen såsom metanol, förhoppningsvis kanske också vätgas i framtiden. Men det är ju mer långsiktiga. Och vi ska inte glömma att de fartygen som man faktiskt bygger idag, de kommer vara i drift här 2050, många av dem. Vilket innebär att man måste ha förberett sig för att man ska kunna halvera koldioxidutsläppen. Viktigt att poängtera att basåret här är 2008. Och det har gjorts mycket. Man har börjat köra fartygen långsammare, vilket gör en ganska kraftig besparing per mil, så att säga, om man kör dem. Eller sjömil. Vi adresserar ju en ganska stor global marknad. Det är ungefär 100 000 registrerade fartyg. Det är 55 000 riktigt stora fartyg och en 45 000 lite mindre fartyg ute i världen. De dockas då någonstans mellan 20 och 25 000 gånger per år i genomsnitt. Alltså i genomsnitt ungefär 4-5 år mellan dockningsintervaller. Och vid varje dockningsintervall så måste man måla om fartyget. Vilket innebär att vi har en stor återkommande marknad när vi väl har fått in vår produkt. Det är ett normalår så tillverkas det också ungefär 1500 fartyg. Vilket gör att det är ytterligare behov av våra produkter. Där har vi våra största fokus idag. Och det är där våra kunder har produkter på marknaden. Jag kommer tillbaka till kunderna sen om jag hinner. Jag får snabba mig lite. Och sen har vi fritidsbåtssidan som är en ganska... det är en tidig fas vi är i, men det är också en ganska stor marknad. Men det är naturligtvis den globala shippingindustrin som är det viktigaste för oss. Och bara jättesnabbt, drivkraften inom shipping. Jag pratade tidigare om att vi är på nybyggnation och det är en viktig, det är ett insteg för våra produkter. Så kan man säga. Och tittar man på den vänstra sidan här så ser man att orderingången på nybyggnation har varit ganska låg de senaste åren. Men nu har man fått en peak, så de första 7 månaderna så är vi uppe redan över 2019 års nivåer. Så att hela shippingindustrin efter den här covid-pandemin börjar ta fart igen, vilket är viktigt för oss också. Och tittar man på hur vi utvecklar våra kunder så har vi idag 6 kunder kan man säga som köper kommersiella volymer. Det var väldigt roligt att kunna rapportera det i Q1-rapporten. Vi har Chugoku Marine Pay som är vår absolut största kund. Den står för 70-80% av vår omsättning. Sen har vi Hempel Jotun som är annonserade kunder. Men vi har också 3 stycken till som köper och säljer kommersiella volymer. Som vi tyvärr inte har kunnat annonsera än. Viktigt att säga i det här är ju att det finns totalt ungefär 9 kunder som dominerar hela världsmarknaden. Och vi har relationer med 6 av dem och en 7:e som inte köper kommersiella volymer men som fortfarande arbetar med vår produkt. Och produkterna på marknaden de ökar. Det har egentligen dubblats i år. Alla de röda produkterna där ni ser där från Chugoku är nya produkter för år som kommer att ge effekt för kommande år. Naturligtvis så jobbar vi med alla kunder men vi kan inte alltid publicera vilka produkter det är de har på marknaden. För att det är test- och valideringsprojekt framförallt. Avslutningsvis, eftersom vi är ett kommersiellt företag och säkert många av er har tittat på våra kvartalsrapporter och tyckt att ja, nu var det inte så bra, nu tappar de 20% omsättning jämfört med samma kvartal förra året. Det är en covid-effekt till stora delar. Shipping gjorde tvärhalt förra året. Vi är fullständigt övertygade om att vi kommer komma igenom det här och inte tappa för mycket omsättning i år. Men sen när man kan komma till tillväxtår igen, eventuellt nästa år, men framförallt 2023 och framåt. Och kassamässigt så sitter vi på en stabil kassa. Vi hade ett högt negativt utflöde förra kvartalet. Det berodde framförallt på att vi tog hem en massa lager till Sverige. För att se till att om det blir jobbigt i Indien så skulle vi kunna leverera i alla fall. Sista bilden är en bild från verkligheten. Det är ett fartyg som precis har lämnat dockan. Ett av 8 fartyg som är målade med en selektorbaserad färg. Och det intressanta med det här det är också det här att Marine Invest som är de som bygger det här fartyget och kommer drifta det.
även har infört metanoldrift i dem. Så att de försöker ta de absolut bästa tillgängliga produkterna för att se till att det här blir så effektivt som möjligt. Där tror jag min tid är slut. Tack så mycket. Och då ska vi ta lite frågor också. Vi börjar med en som har kommit in från webben. Och hur har pandemin påverkat er marknadsintroduktion? Ja, jag var ju inne lite grann på att det har påverkat det. Alltså, tittar man på vad som hände under 2020, tittar man på vår utveckling fram till Q2 2020 så låg vi på vår 50-procentiga tillväxt år över år. Vilket är vad vi borde ha legat om inte den här pandemin hade slagit till. Sen stängde man ner varven, fartygen kunde inte komma dit, det fanns inte arbetare och liknande. Det gjorde att våra kunder sitter på lite för mycket lager och det håller vi på att jämna ut nu. Och vi har ju inte sett något minskat intresse för våra kunder. Och naturligtvis så har det varit lite tuffare för dem att sälja premiumprodukter under den här perioden. Men jag är fullständigt övertygad om att det kommer ta fart framåt igen. Okej. Som du var inne på här så är det lite fart igen på nybyggnationen och det är klart att bygger man en ny båt vill man väl ha en riktigt bra färg så att det är viktigt för er. Men om man då ser att det sticker iväg nu i efterfrågan för båtar, när syns det era räkenskaper? När säljer ni färg? Jo, tittar man på det här orderingången som är nu som jag också pratade lite om så de båtarna levereras kanske under 2023 och framåt. Det kommer att innebära färg något år tidigare, vilket gör att då 2022, om man räknar baklänges, vissa av dem landar redan, inte kanske i år, men i slutet på förra året, 2023 och framåt kan man säga. Okej. Okay. Och det är värt att notera där, precis som jag sa innan, att det är ett insteg för oss, nybyggnation, för det är där de ligger still väldigt länge i fartygen och det är där vi gör väldigt stor nytta. Okej. Okay. Sen som du nämnde här då så finns det mycket bränsle att spara och också pengar och såklart. Men samtidigt är ju er omsättning i förhållande till den potential du nämnde fortfarande ganska blygsam. Vad behöver ni göra där för att komma ut ännu mer och få upp ännu mer försäljning? Ja, vi måste fortsätta jobba med våra kunder naturligtvis, de stora färgtillverkarna. Se till hjälpa dem att få ut bra produkter. Vi investerar väldigt mycket pengar i R&D i dagsläget. Se till att hjälpa dem formulera, testa, validera produkterna så att de kan komma ut med mer produkter. Och även hitta kanske kostnadsbesparingar i produkterna också så att inte de är premium och de ska vara premium. Men vi kan ju också minimera det extra kostnaden som behöver läggas på. Okej, har vi någon fråga från publiken? Ja, hur många gånger ska man följa? Vad sa du? Hur många måste man fälja det här med den här färgen båten? Är det bara en gång eller? Ja, nej. Är det varje gång man tar upp det? Bara... Nej, om vi applicerar det här när man bygger båten en gång i tiden så måste du måla den efter 5 år. Alla båtar målas om efter 5 år. Mm. Den typen av färg är så kallad självpolerande färg vilket gör att man har designat den så att den gradvis åker av och får nytt skydd hela tiden. Så det var 5:e år? Var 5:e år, ja, okay. Minst. Och sen en annan fråga. Jag har lite, det finns inte så mycket säljorganisation. Det var så jag uppfattade. Ja, vi är 3-4 personer idag som approachar 9 kunder. Mm. Vilket gör att vi har 2 kunder per person att träffa. Nej, men det är en ganska, det är en väldigt kompakt och homogen liksom, central marknad att approacha, så vi behöver inte ha så jättestor säljorganisation. Men om man ska nå ut till privata personer? Vi kommer ju aldrig sälja en färg. Nej. Vi kommer sälja till färgbolagen. Mm. Färgbolagen säljer sedan direkt till privatpersoner den dagen det finns godkända färger för fritidsbåt. Yes. Okej, då var vår tid ute. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Återigen, skönt att se lite människor. Ha det gott.